Nummer 25, Erik Mikael. Och nummer 33, Mikael Lustig. Och Kenneth Marcus. Hammarby ställer upp med följande startelva. Bra kapten, nummer 6, Dario Bojanic. Nummer 1, Gabriel Dorstedt. Nummer 2, Simon Sandberg. Nummer 4, Rickard Magar. Nummer 5, Mohamed Diaz. Nummer 11, Vladimir Rodic. Nummer 12, publiken. Nummer 16, Gustav Ludvigsson. Nummer 32, assist Otara Mohamed. Nummer 33, Akitomi Amor. 42, Björn Paulsen. Och 44, Viljot Svedberg. Han är tränare, Milos Milovic. Ja, där har vi också förutsättningarna. Derbyt mellan BK och AIK i Allsvenskans 23:e omgång. Dagens matchvärd är Sefina Pampa.